Folke måste utfärda en varning för den här boken, Star Wars The Essential Atlas. Det är då på engelska. Det här är många timmar av Star Wars-nöderi som väntar på er när ni lånar den här boken. Det är alltså en genomgång av de olika planeterna i Star Wars-universat. Och det här är ju såklart fantastiskt underhållande. Mycket om man gillar Star Wars såklart, men också om man gillar geografi. Otroligt snygg. Jag ska visa er här hur den ser ut inuti. Allt i färg. Man går igenom planet för planet. Och de ligger någonstans i stjärnsystemet och så vidare. Och jag blev sittande med den här flera timmar när jag lånade hem den första gången. Så att kolla in den här boken, gott folk. Den är mycket underhållande.